Hej, jag heter Jenny och jobbar för Homeland Spain på Costa del Sol. Idag ska jag visa den här magnifika lägenheten med fantastisk utsikt i fridfulla Higuera. Bara ett stenkast från stranden och från lyxiga Hilton Hotel. Följ med! Från den här rymliga terrassen på över 30 kvadratmeter har vi en slående utsikt över Medelhavet. Och här finns plats för både solsängar och barbecue-del. De stora panoramafönstren ger massor av naturligt ljus till den öppna planlösningen mellan vardagsrummet, kök och matsalsdelen. Från hallen kommer in till delen med sovrummen och badrummen. Det finns två badrum, ett med badkar och ett med dusch. Och golvvärme finns förstås i hela lägenheten. Här finns tre sovrum, ett master och två aningen mindre. Alla sovrum har inbyggda garderober och kontroller för AC. Även i master bedroom finns en utgång till den fantastiska terrassen. Förutom två parkeringsplatser och förråd finns även gym och spa. Här finns också två pooler, en med utsikt över bergen och den andra över havet. Priset är 795 000 euro. Hör av er till oss på Homeland Spain.